Kärnverksnummer och välkomna till ett avsnitt av FAD! Kommer det här bli det sista? Kommer det här vara det avsnittet där vi får reda på vad som händer när vi har alla våra kristaller? Förmodligen. Så vi har med oss Toffe också. Mm-hmm. Och det här templet här borta, det är, ja, det är inte där vi ska till, men vi ska ner till botten av Atrox. Den sista grejen vi har att unlocka botten på. Och vi har med oss Hydrogen som är grejen vi ska dit till. Och vi drar oss dit helt enkelt. Och under tiden vi gör det så kan jag också säga att spelet buggade totalt. Kaos, med, alltså. Med nyaste versionen. Ja, exakt. Helt kaos. Vi försökte unlocka de andra templen. Det gick lika åt helvete som det gick i videon. Praktiskt taget. Om inte värre, för du kunde inte flyga flygskepp och det var... Fan, det var nej, helt det, ingenting funkar. Allting blev helt knas. Och vi kraschar också med rymdskepp i luften, så vi förlorar hela vårt bagageutrymme och det gick helt åt helvete. Så vi tog en gammal save, vi unlockade Kalidor och alla de andra planeterna igen. Eller inte de andra planeterna igen, men Kalidor igen och sen de andra planeterna som vi sa att vi skulle unlocka botten på. Och nu har vi alla kristaller förutom just Atrox. Så det här kommer bli den sista. Och nu är vi längst ner. Surface Elevation 1. Yes. Det här borde vara is. Nej, okej. Okay, okej, okay, så rymdskeppet. Ja, man kan se det direkt härifrån. Ja, det syns. Ja. Det är lugnt. Då drar vi ner. Ja, vi fixar till och med så att extra servrar och piloter. Ja, just det. Vi har till och med, det gick helt åt helvete så himla mycket att vi sket i piloten helt, den andra servern. Vi gick tillbaka till att jag hostar, men... Hagerwall! Wow, det var ett helvete nere. Var det Hagerwall fungerar? Jag kan göra en liten plattform till dig här. Okej. Okay. Så. Ja, tack så mycket. Oh, Hagerwall på din plattform. Oh, okej, okay, bra. Oh, du kommer dö om du har... Shit! Oh, ge mig luft, ge mig luft. Oh, shit! Ge mig luft, ge mig luft. Jag kan inte klicka på B. Nu. Okej. Okay. Jag trodde den gick igång direkt. Fan. Shit. Fan vad läskigt. Jag måste höja ljudet så jag hör lättare. Ja. Okej. Okay. Okej, okay, men vi, i alla fall, vi var tvungna att nedgradera versionen till 1.14 istället för 1.15. För att när jag hostade med 1.15 så gick den ner 20 fps. Och det vet ni. Vi har ju berättat om det. Men. Och jävlar. Ah! Ja, jag... Du överlevde. Ja, men nej, jag vet inte, det är bara på tur. Det är bara tur alltså. Det där är risky business. Alltså, fan, du kan inte bara dö på alla ställen hela tiden. Åh, oh, du, jag kan inte ens gräva här. Jag har för dålig drill. Shit. Jag måste ner och du måste gräva upp till mig. Ja, jag kommer upp. Okej. Nej, så vi var tvungna att nedgradera i alla fall till 1.14 och nu kör vi den gamla versionen helt enkelt och då hostar jag igen och då är jag nere på mina 40 fps igen, men det är fan mycket bättre att gå och spela överhuvudtaget. Så jävla ironiskt att uppdateringen som skulle fixa just specifikt delagget pajade hela spelet, kraschade hela tiden. Gick inte göra någonting. Jävlar, okej. Okay. We're back on track. Jag tar det lite chillare. Åh, grön äckel. Åh, grön äckel. Ja, nej, det har varit en jäkla resa för att ta sig hit kan jag säga. Ja, vi har nu suttit i nästan 4 timmar någonting nu idag. Och bara försökt fixa spelet och skaffat de där tempelgrejerna. Eller kärnan. We'll be on track. Ja, exakt. Nu är det bara sista jävla kärnan. Och sen är vi grymma som fan. Eller hoppas jag. För som du sa innan inspelningen, om det kommer en credit screen, då flippar vi. Ja, det får inte hända bara. Nej. Kommer det en credit screen, då är det så jävla dålig game design. Ja. Det har varit helt åt helvete. Men allt annat har ju varit så pass bra, så man kan inte ha gjort en sån grej. Åh, oh, här är det. Hoppa. Ja, okej. Okay. Perfekt. Skitbra. Oh, gräver du bara ner eller? Grymt. Perfekt. Härligt. Okej, okay, då landar jag där nere och du landar uppe. Ja. Yeah. Nu kommer vi våra nerifrån så nu får vi se vilken som är upp och ner. Ja, oh, jag ska på den övre. Ja, det är hur lätt som jag siktar ändå. Om min gubbe bara vill ramla ner någon gång. Så där, då ska vi se. Då ska vi touch man gärna och bara... Junk.
fungerar riktigt bra då. Jag nej! Va? Jag hamnar utanför bollen nu. Nej. Du aktiverar den så nu är det en shield runt. Oh crap, men jag kan väl bara aktivera den normalt igen så... I don't know. Nu då? Come on. Snälla. Nej. Jo, ta det lugnt. Nu! Då nu, skrämmer kötten nu. To infinity heter det där. Stod det där? Nej, det stod ingenting för mig. Och jag fick 2 stycken achievements. What? Jag har inte fått någonting. Dåligt. Fan, inga achievements alls till mig. Alltså. Eller tog du på bollen? Eller? Nej. Tog du inte på bollen? Nej, jag har inte tagit på bollen. Okej, så längst ner var det va? Så är det längst ner. Det är du som är navigatör här. Jag tror jag sa längst ner. Sa du inte 6:an? Nej, 100% säker på att jag sa längst ner. Okej. Nej, 100% säker, då är jag inte riktigt 100% säker. Men jag säger så, bara för att om det är rätt, då kommer jag bara, I told you so. Du chansar lite. Ja, exakt. Och det var rätt. I told you so. Nej, vad fan. Sa jag det för fan? För lite mig, jag hade 100% rätt. Men, nu har vi alla nycklar. Ja, så vi måste ha rymdskeppet dit bort. För att vi har ju alla nycklar på rymdskeppet. Så att... Nu börjar det här bli intressant. Nu börjar det bli riktigt intressant. Nu börjar jag komma någonstans. Nu är det pappas sista grej kvar. Och här kan vi gå ner. Ja. Vad vi har kämpat för det här momentet nu alltså. Riktigt jävla mycket. Vad är det för jävla skitklossar? Det ser ut som goda så här bakelser. Man vill ta en tugga liksom. Det ser ut som så här bakelser som inte är goda men ska se goda ut. By the way, den här ikonen. Det är ikonen Petros. Oh. Den har vi inte kollat in. Så beroende på vad som händer här näst. Ni kan inte tro vad som kommer hända näst. Men beroende på vad som händer näst och ifall vi har tid över så kommer vi ta och kolla in den här ikonen också. För den verkar jävligt knasig. Den hade jag till och med glömt bort. Ja, den har vi glömt bort typ 3 gånger om nu. Men den, det är ju något special edition där uppe. Ja, exakt. För att den där ikonen existerar inte för någonting annat. Nej. Den är helt unik, den ikonen. Kom igen, snabbare nu. Vi måste lägga på nycklarna. Tänk om hela universum sprängs och bara, ja. Och så bara, du var med på jordens, eller universums explosion. Okej, då ska vi ta och lägga på lite galaxgrejer här. Får bara kolla vilka som är vilka, för jag kommer inte ihåg och jag orkar inte läsa ikonerna, så jag tar och lägger på dem tills de fungerar. Den! Åh, jag träffar rätt direkt. Okej, säg till när vi... Jag kör den sista då, så har vi det redo. Lägga den där borta, så. Okej, vänta. Jag kan inte plocka min egna... Jag kan inte plocka nej, någonting. Nej, vänta, det var fel. Ja, du satt den. Nu kan jag plocka grejen. Där. Weird. Åh, nu är det bara en grej här. Vänta, jag måste ta en fin screenshot med alla de här kuberna. Åh, jävlar, det här ser grymt ut. Okej. Okej, pop it. Kan jag inte plocka ut den? Ja, nu. Nej, jag ser inte pop det borde där. Wow, det kom ut en sån jävla grej. Vad är det? Oddstone. Activate. Jag kan klicka på den. Klicka. Klick. Oj, whoops. F. F? Hallå? Wow! Man håller in den! Vad händer? Åh, vad är det här? Jag stod inte ens där borta förut. Wow, vad fan? Men vänta, what? Wow! What? Vad är det? Nej! Flera galaxer! Nej! Är det så? Va? Hade du rätt, Hoppe? Eller? Någonting händer. Någonting har vi inte. Vad är det där? Men what the hell? Vad fan är det som händer? Shit. Han sket i den. Va? Fan. Nej. Och nu dog den. Nu kommer moderskeppet. Moderskeppet? Det var härifrån allting startade, hörru. Åh, kolla den här. Och det ligger en kebabrulle där. Ja, vart är våran pilot?
Men alltså... Nu transferar vi piloten. Den lilla snubben. Då fick vi aldrig se vad det som var på Aatrox. Och kommer vi aldrig komma tillbaka till den här galaxen igen? I don't know. Nej! Nej, det var så! Nej! Fy fan! Fy fan i helvete. Det här var det värsta de hade kunnat göra. Vi sa att om det kommer en jävla credits... Så, nej, du... Va? Vissa spelar att efter creditsen så händer mer. Tror du det kan vara så? Vi måste ju vänta, men fy... Kan vi klicka förbi detta? Nej. Nej. Nej, okej, vi måste vänta. Vi måste vänta. Jag har fortfarande uppe hoppet. Ja, jag vet inte fan. Mitt sjönk hårt nu. Ja, mitt har också sjunkit hårt, men jag har typ så här, 2% hopp kvar. Det är verkar så bra spel. Och det är verkar så jävla bra. Ja, exakt. Och det verkar så jävla lovande i slutet där. Det var verkligen så här bara, nu har vi nya galaxer. Nu kommer vi till nästa, du vet. Och så såg man tre till och... Ja, vi måste vänta ut det här. Det är ingen snack. Om det här bara går till ingenting, då raderar vi spelet och så tar vi nästa, så tar vi sparfilen vi har och går till Aatrox. Ja. Ja då. Okay. Ah, nu är det klart. Kom igen. Kom igen. Oh. Nej. Det var han där. Ja. Ah, det är den. Ah. Han var bara ett år äldre än mig. Va? Mm. Fy fan alltså. Eller? Kämter. Nu är vi inne i vårt vanliga hus igen. Ja. Det innebär att vi kan åka tillbaka till Aatrox i alla fall. Ja, jo exakt. Då kör vi där templarna. Har vi fått någonting nytt någonstans? Jag tvivlar på det alltså. Så, nu köpte jag sista. Ja, då har vi köpt allt. Ja. Ingenting hände. Nej, inte ens ett achievement. Nej. Jag vet inte ens achievement för att rädda världen. Eller vi räddade inte världen riktigt. Vi bara... Vi gjorde inte ingenting. Men, nu drar vi då. Sure, absolut. Det kan vara en jävla credits-grej. Absolut, men ge oss något. Ja, vi kan ha vad som helst. Ge oss någonting bara. Jag tycker vi förtjänar åtminstone en glass. Ja, minst en glass. Ja. Kunde ha satt en flagga på bröstet som säger du är kung. Ja, jag vill ha en pin där det står du räddar universum. Ja, det hade fan funkat. Det hade varit okej. Okay. Det var fint på gränsen, men det hade varit okej. Okay. Men här uppe, nu är alla de här borta. Kan man locka den igen? Åh, du dödade mig! Va? Jag dog. Nej, du hoppade in i skeppet ju. Då... Nu hoppar jag in i skeppet, men nu är jag inne i själva motorn. Kan du hoppa ut? Nej, jag kan inte göra någonting. Jag är inne i motorn där. Kan du plocka bort motorn? Ja. Ja, nu kan jag se. Hej. Hej, så. Men jag kan fortfarande göra någonting. Ja, vi får väl starta om nu då. Ja, gör det. Testa att logga in själv en gång och gör någonting. Åk iväg någonstans eller vad fan som helst. Försök att åka rymdskeppet. Men jag hamnar ju i motorn! Ja, testa flyga. Nu flyger den iväg. Och nu fick jag rätt kan. Ska vi se om det fungerar. Kanske. Det är ganska skickligt ändå att vi har spelat ut det här spelet. Även fast alla de här problemen. Det måste vara en master hacker liksom. Det måste nedgradera och liksom lura fysiken. Fast det är ju också ett tecken på att båda två tyckte om spelet. Ja, det var värt besväret liksom. Okej, nu är jag inne igen. Jag skiter i den här jävla skiten. Jag drar till Aatrox direkt. Nej, kraschade direkt. Men hell. Ja, jag backar tillbaka. Så ska vi testa starta den nya. För det må vara 20 fps, men det kanske fungerar. Okej, jag är inne i spelet nu. På nya versionen. Där är du inne. Nej, det kanske. Okej, då testar jag flyga iväg då. Annars får du skärmdela och köra din skärm. Ja, men jag verkar inte kunna köra själv heller. Men vad är det här? Kraschar så fort jag... Kan fan refunda spel alltså. Fast, vänta nu. Jag lyckas faktiskt flyga iväg. Måste det fort. Kom igen. Snälla, håll dig väl i.
Ställa spel, håll dig vid liv. Snacka om att det är på bristningsgränsen. Oh, jag är Beatrox. Snälla, låt mig ladda. Snälla. Jag kan välja skit. Ja, oh, det är positivt. Snälla, vad håller vi nu för helvete? Det finns ingen plats att landa på. Det känns som att jag har tid kvar. Jag kommer inte hoppa in på servern förrän du har landat. Okej, så det hållet är det. Det är typ dit bort. Det verkar safe. Det verkar safe, ja. Då gör du nu. Jag är inne. Va? Teleportera till Atrox i så fall. Ja, jag står ju på den här rymdplattformen. Men ja. Den är orörd. Alltså det finns ingenstans att teleportera. Alla nycklarna är borta. Allting är låst. Finns inte den här lilla bollen? Nej. Jag är på platta nu. Det är ju en trekant här. Men den är inte öppnad. Men det finns bara en av de plattorna som har den där. Exakt. Och det är den jag är på nu. Alla andra är exakt likadana. Men den här har ju en trekantsform i sig. Och den är stängd. Men va? Ska jag försöka hämta dig? Ja, men nu har vi ju ändå en save där du är safe. Ja, ja, exakt. Men ja, den bollen ser inte ut att vara där för mig heller. Nej. Nu kraschar det igen. Fuck, den där är inte där. Den finns inte där. Ska man behöva vara så en electrical engineer för att spela detta? Eller vad? Alltså... Det heter ju Astroneer, så måste man ju vara Electroneer också. Ja, men det är typ det. Du måste bokstavligen vara liksom en computer hacker och... Liksom... Hacker och ner. Hacker och ner. Oh, nu har jag bubblan. Gud, härligt, kom hit. Det är Evas sista grejen nu. Vara den där saken kvar. Om det inte fungerar för dig nu så tar jag screensharar och springer lite. Ja, det gör det. Definitivt. Fan vad den ska hålla på. Ibland får man göra en ny gubbe. Ibland får du inte behålla den här grejer. Ibland hamnar skeppen i omlopp. Ibland kraschar du. Ibland är du liten. Ibland är du en resin. Alltså... Ibland är du en resin. Ja, men det är så jävla random. Vad fan är det som händer egentligen? Det är så jävla mycket frågor och så jävla lite svar och så jävla mycket krascher. Ja, jag måste lyssna på Skibididoo, alltså hjärnan kokar över. Jag hade också gjort det om det inte var copyright-skydda. Jag får sjunga den istället, fast lite lite fel, för annars kommer de copyright-skydda mitt humming liksom. Så där, Skibididoo. Skibididoo. Det är fan åt helvete. Vi tänker att det kommer vara asgrym grej. De har värsta build-upen till det. Visar sig bara vara en credit screen. Och vi får inte ens sjunga en låt till det. För då måste vi sjunga låten fel. För att inte vi kommer det strängare. Allting är så fel. Åh, oh, nu kom du här, du. Nej, men titta. Kolla, vi sitter i varandra. Nu åkte jag till ettan. Ettan. Du har ingenting på dig. Nej. Okej, jag får hålla i ditt liv då. Ja, du har aldrig varit så viktig support som det är just nu. Fast vi har ju skeppet här. Du kan ju hämta massa lufttankar eller någonting i alla fall. Ja, i och för sig. Så kan du ha mycket på dig rent. Det gick till slut. Skam den som ger sig. Inte nog med det. Jag har till och med bra FPS nu. Nej, men kom. Jaha. Jag ligger säkert på 30. Vad fan händer nu? Fastnar jag i dig? Jag fastnar i luften. Ja, men vad fan? Men vad är det här? Vad i helvete? Vi kan inte fastna i varandra, eller? Ja, men det är ju helt sjukt. Ja, det är inte meningen med skadig. Alltså, ja, men hur många fler random buggar kan ske? Alltså, vi har ju gjort vad fan allting som finns. Åh, nu försvann du. Ja, jag loggade ut. Ja, jag var fast i dig då. Jag kom ut rätt nu. Ja, men va? Ja, jag loggar in igen nu då. Nu borde det gå. Vi håller oss en meter ifrån varandra. At all times. Alltså, vilken regelbok vi måste följa för att vi ska kunna klara av det här sista lilla, liksom. Vi får inte vara på samma ställe som rymdskepp. Vi får inte flyga tillsammans. Vi får inte vara på den här endgrejen där uppe, satelliten. Vi får inte vara nära varandra. Vi får inte ha saker på varandra. Vi får inte vara till det, travla at the same time. Alltså, men det är ett sjukt, för fan. Det är så mycket jävla grejer att hålla reda på. Ja.
och vi ska bara utforska en eller annan. Och jag lovar att det kommer vara den största antiklimaxen vi någonsin varit med om. Det kommer vara typ en enda pryl som kommer vara så här: vi har ingen nytta av den för att vi borde ha tagit den tidigare i gamet. Ja, ja, precis. Du, jag har ett oändlighetsbatteri på mig. Det är perfekt. Jag fick göra en ny gubbe igen. Alltså det där är också helt random. Ja men skit. Ja, där så skärmdela upp. Ska jag skärmdela så här? Ja, ut med dig. Hämta grejen. Nu är jag less på det. Så ja, jag drar vi bara. Nu måste jag hålla mig. Alltså det här är den svåraste planeten också. Så de skjuter och skiter redan. Ja just det, du ska gå by foot nu ja. Ja, fan äckligt. Oh. Jävlar de skjuter. Ja, det är tempel. Var det nära tempel? Det där måste ju vara templet. Det måste ju vara... Nej, vänta. Ja, men sagt, det templet är ju det som borde sitta precis på kanten av planeten. Om det är det så är det åt det här hållet. Ja. Åh, det var jävligt skarpt det där. Vi kan inte dra in här ens. Jag har ingen bra bort. Shit. Det här är ännu sämre plats. Nej, nej, nej. Skärp det nu, för fan. Du får använda dina skills. Hela världen är helt hos helvete. Jag vet inte vad jag... Alltså, jävla mycket tungor i varandra, eller? Nej, det är såna gröna jävla... Man kan ju se böjningen av jordklotet liksom ganska lätt. Det borde ändå... Säg inte att den är... Alltså, det är bara en buggad grej i luften, typ. Här hittar jag tempel i alla fall. Ja, då har du ju gått runt. Så vi ser vad fan vi är. Vi är där borta. Där börjar vi. Ja, vi har nog gått runt hela jävla jorden. Universe. Jag flyger upp med rymdskeppet. Ser om jag kan landa närheten. Nu ska vi se. Åt det här hållet gissar jag var. Det var helt fel. Den här är närmaste bubblan. Jag landar på den bubblan. Kollar vi mot det hållet. Den är där. Det ser ut att vara jättenära. Jag drar bort det hållet direkt. Ja. Ja, du såg det precis över bergstoppen. Ja, det är ja, det är en sån här. Kräv för mycket. Spring bara. Fan, vad den fläpar sig. Det såg verkligen ut som att den var precis över bergstoppen här borta. Ja. Jag hade sagt mer vänster, men det kanske... Du ser nog alltså. Där! Go! Åh, vad är det för något? Jävla skit, nu kan vi fan... Åh, oh, jävlar, det var... Finally! Nu har vi sikte på den här, va? Går vi bara upp här och så följer vi siktet. Där är den. Okay. Det här är din viktigaste promenad du har gjort någonsin. Hela mitt liv. Oh, måste klara det här. Sista grejen i hela spelet. Inga tungor, inga blommor, inga cracks. Nej. Ingenting finns här. Där är den. Oj, det är en sån som skjuter den. Vad fuck är det var för ikon? Jag fattar inte heller. Den är helt egen. Ja, glider. Satt fast. Här är jag bollen. Så jag kan gå på. Jätteknasigt. Det kändes som att gravitationen ändras. Ja. Okej. Nej, är den borta nu? Nej, gå på nästa kulle. Vad fan, det var det här hållet, va? Ja. Där! Åh,
kommer närmare. Åh, den är nere i ett hål. Det är därför man inte ser den från avstånd. Fast den var högt upp nu. Smink. Vad fan är det där? Är det ett rymdskepp? Gå ner. Jag måste ha det lugnt här. Jävligt lugnt du. Men va? Hur ramlar det isär? Det är en beacon. Det är en jävla beacon. Det är bara en beacon. Någon av oss, eller någon överhuvudtaget, har bara antingen dött här eller har han bara lagt en beacon här på skojs. Men det är ingen som har varit på planeten. Det är bara, ah men fy fan. Ännu en skjut upp raketen, sen avinstallerar vi det här jävla spelet alltså. Ja. Det var allt. Ja, det var det. För fan för en jävla beacon alltså. Åh, nej. Nej, okej. Serien är slut. Jag är så ledsen. Vi satt bokstavligen en timme till bara för att hitta en beacon. Som obviously inte fungerar som en beacon, för vi hittar den ju inte. Nej, värdelös. Vad är det där röda med fyra vita tankar på? Inhabitator mod. Jaha. Så ingenting av det här var speciellt. Jag tänkte att men de kanske lägger ut en beacon för liksom för att det ska vara liksom grymt, men nej. Ja, vänta, har vi åkt här? Nej. Det ser väldigt mycket ut som tunnel som vi har byggt. Det ser ut som, men varför har... Du. Vi måste åkt förbi det här, slängt av skit vi inte behöver. Nej. Och det måste vara en beacon som vi slängde av då. Jag har ett vakt minne av att vi testade att bygga en beacon för att prova hur den fungerar. Mm. Nej. Fast vi har aldrig byggt Inhabitator mod. Nej, men vi har väl hittat den ute på någon jävla scrapyard. Ja, kanske. Men varför på Aatrox? Aatrox har vi bara varit på endast för att fixa tempel. Ja. Men vi åkte väl förbi något. Jag vet inte. Fast i och för sig, vi där inte har plockat upp 3 stycken sådana där filter. Oxygenfilter. Nej, för de, vid det laget har vi redan märkt att de är helt onödiga. Ja. Och inte nog med det, en packager. Helt säker på att vi inte hade en packager med oss på bilen. Det här måste ha genererats. Det kan inte vara vi som slängt. En sista chans nu på att det ska hända någonting. Gräbba rakt ner. Där beaconen var. Tror du det är någonting här nere? Har du någon bättre idé? Det är det sista. Alltså jag försöker hålla det här vid liv på något jävla sätt. Du kommer inte så mycket längre. Nej. Du måste bara kolla. Shift-tab. Jag kan inte ens öppna det. Får du inte upp shift-tab? Nej. Vad fan? Steam's overlay. Ja, fungerar det? Nej. Inte ens det fungerar. 71 timmar. Ja, det var 71 timmar av glädje i alla fall. Nej. 70 timmar. För sista timmen var fan bara pain. Ja, okej. Okay. Då tar vi avslutas med once and for all. Tack så himla mycket till alla som har kollat. Det har varit skitkul att ha er med här på resan. Vi har försökt att inte läsa kommentarer under tiden vi har haft den här serien igång. Bara för att vi inte ska bli spoilare. Jag känner att det kanske var en dum idé vid det här laget. För någon av er har säkert skrivit att det där bara är en beacon-ikon. Troligtvis. Förmodligen. Och att det bara finns... fast den sista grejen dock, den hade vi varit tvungna att märka själva. Creditsen. Jo. Den hade vi aldrig velat ta spoilad. Men så vi lyckades inte spoila oss själva i alla fall. Det var värt det. Nej, absolut. Men jag måste ändå säga att det känns skönt att vi har spelat igenom ett spel. Ja. Vi har faktiskt klarat det. Vi har klarat ut det. Och de som har kollat har faktiskt tyckt det var kul rakt igenom. Ja. Det är fan ganska...
ja, spännande. Det är inte ofta man avslutar en serie överhuvudtaget. Varken att man spelar klart spelet och varken att serien som jag har gjort på det avslutas på rätt sätt. Alltså vid slutet. Mm, nej, det är precis. Väldigt sällan det också. Kommer det en stor uppdatering så kommer vi fortsätta. Ja. För beroende på om vi kan fortsätta på den här sparfilen så lär vi göra det. Och då måste det komma en så pass stor sparfil eller en så pass stor uppdatering att det, ja, det ska vara värt att spela igen. Precis som det var värt att spela nu jämfört med när jag spelade med Dingo för sig. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollade. Tack så mycket till Toffe som varit med genom hela detta. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra, tumme upp, prenumerera allting sånt där för att inte missa videos. Så ja, hej då! Hej då!